Oh yeah! Fy fan, du mördar hela låten. Åh fan, vad fan är det? Vad fan är beviset? You know what? Du som har stark talang. Är det inte dags att visa mer än bara det kan en refräng? Det kan vara så. Jag funderar på faktiskt. Jag skickar ju över instrumentalen till Schackmatt. Det gjorde jag för ett tag sedan. Säg inte till mig att du inte har den, för det vet jag att du har. Jag har den, så det är inga bara. Jag vet, jag jävla sparar med det, vet du. Nej, men allvarligt alltså, Schackmatt, det är en ganska bra låt. Och jag sänkte ner den med avsikt.